Ja, det började med att vi skulle ha barn. Och då ville vi ha större. Så att precis när vi hade skrivit på huset och allting var klart, det var ju då du fick första missfallet. Mm. Det är liksom bara rasigt. Riktigt tungt. Mm. Jag hade väl tänkt att ha barnrum då. Första gången. Eller ja, andra gången också. Andra gången. På din födelsedag nu, första februari, fick vi andra missfallet. Då var jag också bara arg och besviken. Jag tyckte det var så jävla orättvist. Så har vi ju liksom bara hem från sjukhuset och så händer det här med dig. Då började jag känna domningar i benen. Jag kunde inte ta mig upp i soffan eller jag var tvungen att gå med rullator och kryckor och sånt där. Det var väl då man förstod att det är något allvarligt nu liksom. Då visade det sig att jag hade en tumör i ryggen, stor som en knytnäve ungefär. När läkaren berättade att det var en tumör, då var man liksom, man var helt tom i hela kroppen. Efteråt, när operationen och det var klar, jag kunde inte röra benen. Det var ingenting jag hade tänkt över att skulle hamna i rullstol liksom. Tycker liksom att det ska ta slut någon gång liksom. Nu är det ju bara motgångar i ett helt år. Change is gone.